svar. Inte för dig sen. Jag ska testa med. Messi. Hej. Kör vi. Messi, är du fortfarande sur? Gubben. Alltså fortfarande. Var är den? Kör vi. Så Messi skyddar Chevy där. Ja, det är det jag tänkte också. Han var precis framför. Ja, när jag kom hit, han började röra sig därifrån. Så ja, de var nära varandra. Här kör vi. Men Messi. Chevy är helt tyst nu. Ja, han vågar inte prata. Det är du. Sagt de också bara, vad fan var det? Ja. Kom nu. Kör vi. Kör vi, tittar aldrig nu. Kör vi gubben. Men kör vi, bror, kan du prata? Han tittar inte alls. Här kör vi. Kom nu. Kör vi. Kom igen gubben. Fina. Jag kommer inte skada dig, jag lovar. Alltså, jag var nära och säga till kan. Jag vet, säg inte. Jag ska nästan stänga din mun innan du säger någonting. Alltså verkligen. För som vi säger, han kommer vilja komma ut direkt. Ja. Säg inte. Snälla, får jag bild. Nej, han säger mina nog. Kör vi. Både under din säng.